är vi här för att presentera Högskolan Dalarnas pilotprojekt om internationalisering och det akademiska värdet av mobilitet. Ja, och det yttersta motivet är ju förstås att öka intresset för utlandsstudier då och också resor för personal. Och vi är en av de 7 piloter som deltog i UHRs EU-finansierade pilotprojekt som pågick under 2 år och som slutrapporterades i april i år. Vårt projekt riktas till att alla studenter ska utveckla internationella perspektiv och förmågor. Så vårt projekt riktar sig till dem som också inte reser ut. Och att det här ska ske då genom att integrera internationella perspektiv i lärandemålen. Kan du klicka fram nästa? Det har varit ett väldigt spännande arbete och vi har fått uppdraget från våra dekaner att delta i det här. Vi har varit en grupp på 5, men det är Ingrid From och jag själv som har varit operativa. Det var ett ganska stort processarbete med att inventera material och att ta fram tidigare studier på området. Syftet var förstås att ta fram en teoretisk modell. Och vi gjorde under första året flera stycken förstudier i bland annat sjuksköterskeprogrammet och förskollärprogrammet för att få empiriska erfarenheter av vad som låter sig göras och vad som är svårare att genomföra. För ett år sedan ungefär så gjorde vi också ett studiebesök i universitetet vid Den Haag i Nederländerna. Och där fick vi oerhört värdefulla inspel från kollegor som har genomfört det här på bred front. En av dem var professor Jos van Beelen. Och vi fick under ett par dagar en kvalificerad genomgång där vi tog ett stort kliv på vägen. Vi har också inspirerats av nästa talare, Jennifer Walke vid Karolinska institutet, som vid flera tillfällen har haft föreläsningar inom projektet, men som också har rekryterats till Högskolan Dalarna som föreläsare. Så att det vill vi också framhålla. Konkret då så har en trestegsmodell utarbetats som i det första steget beaktar behovet av en tydlig definition av begreppet internationalisering. Framförallt menar vi att det framtidsperspektiv som pekar på yrkets grad av föränderlighet inom en radie av 5 till 10 år är en viktig utgångspunkt. En annan är den omvärldsanalys som tar sikte på behovet av generiska kompetenser i relation till internationella kompetenser. Dessa har vi sett som nyckelkompetenser för ett livslångt lärande. I steg 2 så har det handlat om att identifiera internationella kompetenser i relation till examensmålen. Och i steg 3 så har det handlat om att implementera dessa i program eller huvudområdens progression. Fokus i vår modell har alltså legat på förhållandet mellan internationella kompetenser på hemmaplan, som mångfald, integration etc. och globala internationella perspektiv. Som teoretisk överbyggnad så har vi använt oss av ICOMs internationella kompetenser som vi har hämtat vid universitetet i Löven. Och de är language skills, intercultural competence, global engagement, personal growth, international disciplinary learning
Och där varje enskild kompetens innehåller en progression i flera steg. Som handlar i stort sett om att hantera oväntade lösningar och att utveckla ansvar för globala perspektiv. Resultatet är en matris där internationella kompetenser finns uttryckta i lärandemålen tillsammans med speciella aktiviteter som är kopplade till dem. Och jag ska då lämna över till Ingrid From som ska ge exempel ur modellen och det flödesschema som har utvecklats som steg två. Vi börjar ju väldigt trevande när vi arbetar med det här, Marianne och jag och den här gruppen som arbetar tillsammans. Och vi hade väldigt mycket möten och det hände som ingenting. Vi visste inte riktigt hur vi skulle tänka och vad vi skulle göra. Men när vi fick fatt i den här lövens definition så tyckte vi att nu händer det något. Ja, då började vi få lite struktur och det blev lite mer. Man behöver någon slags helhetstänk nu. Vad händer? Vi kanske ska ta den där istället. Okej. Och vi tittade då på de här olika ICOMs definitioner. Vi började att tänka, hur kan man göra en progression och hur kan man bygga upp det i ett program? Och det var då vi började titta på, för alla de här kriterierna har olika, eller alla de här domänerna har olika kriterier. Så vi slutade helt enkelt oss för att titta vilka kriterier har de. Och då kan man se att alla, det här illustrerar bara det första kriteriet eller målet. Och det är ett kriterium i och lärandemålet. Och till varje lärandemål så motsvaras det av lämpliga aktiviteter och uppgifter som man gör i programmet för att uppnå de här målen och de här kriterierna i de här domänerna. Och då började vi med att se så att vi fick dem från det mest grundläggande. Så det här illustrerar den mest grundläggande nivån och sen kommer man till. Och så sorterar vi upp dem. Varje domän för sig gjorde vi så att vi sorterade upp dem så att de blev mer komplicerade. Så att man börjar från det enkla och går till det svåra. Så att man försöker hitta en progression i programmen så att det blir svårare. Och de här, då börjar vi också titta på lärandemålen, till exempel i förskollärarprogrammet och sjuksköterskeprogrammet. Och till exempel, jag gick till alla kursansvariga i hela sjuksköterskeprogrammet och gick igenom varenda kurs och tittade på vad de gjorde och vad de inte gjorde. Och det visade sig att det fanns ju inga mål, utan men de gjorde de här sakerna, förstår ni? De arbetade med det här, men implicit på ett sätt. Och hela tiden då diskuterade vi vad de gjorde och vi kunde se att det här kunde fungera. Och därför så började arbetet med att göra ett flödesschema i programmet så vi kunde se vad som kom först. Och det gäller alla domäner representerades i de här. Och sen så, och medan jag talade med dem så sa de, vi gör det här. Men samtidigt så kom det upp idéer om att det här gör vi också, det här skulle vi kunna göra. Så medan vi arbetade så kom det mer och mer idéer. Så vi bara samlade och skrev ner aktiviteter och uppgifter som man gjorde. Så att det blev som ett levande verktyg och fortfarande så känner jag att det här är ett levande verktyg som vi jobbar med. Och vi bildade därför ett flödesschema från år 1 till 3. Nu kan vi bara visa en del av det, men bara tanken är ju viktig att man förstår. Så jag ska visa vidare.
Så till exempel när det gäller språklig förmåga som är en del av den här, så kan man ju se då att det handlar om att man kanske förstår en skriven text, och det gör man ju oftast genom att man börjar läsa vetenskapliga artiklar från början. Man sammanställer de här texterna, man börjar förstå muntligt. Vi har till exempel uppkopplingar med tvinning med andra utländska lärosäten, och det är ju ett sätt att öva sig i språk. Och de kan få presentera saker på engelska eller på ett annat språk för att beskriva procedurer i sjuksköterskeprogrammet. Och så när de skriver uppsats så kanske abstraktet skrivs på engelska. Så på det viset arbetar man med språket. När det gäller intercultural competence så handlar det ju då om att man arbetar med först från cultural knowledge till cultural conflict management, så att man går från kunskap, och man skaffar sig kunskap om kulturer, och sen så kommer man på slutet så arbetar man med konflikthantering i praktiken. Så det innebär ju att man oftast kan börja starta med att fundera utifrån olika kulturers tänk, hur man kan tänka och handla relaterat till olika situationer som man har. Man kan fundera över vilka fördomar man har i sitt arbete, och man kan också tänka utifrån olika kulturkonflikter som man kan ha och vilka kommunikationsmöjligheter det finns för att kommunicera. Man kan ha rollspel, man kan ha presentationer på olika språk, och man kan utbyta idéer med personer med olika kulturell bakgrund, och på slutet så tänker vi att man arbetar med konfliktlösning i en verksamhetsförlagd utbildning. Och det finns egentligen alltid kulturkonflikter som ofta finns att lösa. Det är nästan aldrig som det inte finns någonting som man inte kan reflektera och resonera om i de här sammanhangen. Och man kan se så här, i och med så det här, vi har ju gjort det här flödesschema, så då kan man se att det, och vi har gjort det genom hela programmet, till exempel sjuksköterskeprogrammet, och då är det så att för varje år 1, 2 och 3 så har vi för alla de här domänerna, och kriterierna för domänerna finns nedskrivna. Vi har då den kriteriet på vad den här domänen, och det finns ett lärandemål, och så finns det de här aktiviteterna som vi då har spaltat upp och lagt dit. Och det här är sånt som man tillsammans har jobbat. Det fanns från början i det som vi fick, det materialet som vi fick via UHR på de här första. Men sen så har vi bara byggt på det här lite under tiden vi har talat. Och vi kan också se att nu har jag presenterat det här utifrån ett sjuksköterskeperspektiv, men det här går mycket väl att göra. Vi gjorde dem, för tanken var att det här skulle kunna vara allmänt för hela högskolan. Så därför så har vi plockat bort hela sjuksköterskeperspektivet och försökt göra det här till allmänt flödesschema. Bra. Och i praktiken så är det så att nu i december, det här är ju någonting som i praktiken finns men inte så implicit ännu. Och i december så kommer jag gå igenom hela sjuksköterskeprogrammet på en programdag. Och då ska vi gå igenom och titta vad som görs, vad som behöver utvecklas och implementeras mer utav det här. Och det här är ju ett sätt att då försöka utveckla internationalization at home för att så småningom de ska resa ut. Ja. Mm. Vi kan väl säga kort också att det har kommit längre i sjuksköterskeprogrammet än i lärarprogrammet. Och det avspeglar ju också det som tidigare föredragare har talat om, en viss tröghet just i lärarutbildningen. Och det hoppas vi att den här modellen ska kunna hjälpa till att råda viss bot på.
Jag vill också poängtera att i processgruppen så har vi haft en studentrepresentant hela tiden som har gjort undersökningar i studentleden, så att vi har empiriskt fått tillbaka hela tiden respons ifrån vad studenterna tycker om den här modellen. De utmaningar vi har sett är ju att implementeringen kan vara ganska tidskrävande. Vi har också sett att generiska kompetenser kan vara svåra att examinera och att det kan vara en utmaning att hitta relevanta aktiviteter och gemensamma nämnare för alla program i högre utbildning. Men framförallt så ser vi väl framgångsfaktorerna, och det är ju att det här är ju ett bottom-up-projekt där det blir personalen som operationaliserar implementeringen på programnivå. Och på vårt eget lärosäte så har man också diskuterat det som ett instrument för det interna kvalitetsarbetet. Så avslutningsvis vill jag bara säga att vi ser att det här skulle kunna bidra till kvalitet i högre utbildning genom en utveckling av lärandemålen. Tack.